oj, oj. Oj, oj, oj. Åh nej. Tog mitt jobb. Tog ifrån dig. Bara 13 dagar kvar till LAS. Jag kände att något var knas. Min chef var så konstig mot mig i kafferummet. Jag började tänka tillbaks. Hade jag gjort något fel, varför är han så kall och skummen? Jag har ryggen fri, visst jag kom för sent någon gång eller två förra veckan. Men jag skiter i 20, gubben får vara sur. Jag är ingen maskin, jag är bara människa, går och kämpar och sliter i samma gamla spår. En timman ställer aldrig som har lov. Min trångsynte chef bryr sig inte hur jag mår. Det är inte värt man att det är den lönen jag får. Hyran är hög och inkomsten är låg. Till slut blev jag inkallad till kontoret och jag såg hur den utan sig tillbaks, så hoppas du förstår. Du får gå. Hej då. De tog jobbet ifrån mig. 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 Jag vaknar upp nästa dag. Vad ska jag göra nu? Var ska jag börja? Jag måste ta nya tag. Jag har en fru och två barn att försörja. Så jag knallar ner till arbetsförmedlingen för att anmäla mig sökande. Alla som jag ser där är trötta på förnedringen och apparatens hökande möten som inte leder någonstans. Fast i ett system där logiken inte fanns, som ett djur i en bur, jag jagar min svans. Arbetsgivare, snälla ge mig en chans. Mailar ut personligt brev med CV bredvid. Synd att man inte är släkt med en greve. Jobbet är borta men hoppet finns kvar. Skriver musik medan jag väntar på svar. Jobbet ifrån mig. De tog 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 jobbet ifrån mig. Jag kommer aldrig tillbaks. Det var det jag sa den dagen jag gick genom grinden. Jag hade ett vikariat, men så blev det så att man skulle spara in det. Det var arbetsbrist, sade man, och det var väl sant. Så jag knallade ner på stan. Där fick jag ett tips av Danne. Han sa att det fanns jobb på ett bemanningsföretag. Så nästa dag var jag på intervju. Man frågade om jag kunde börja redan nu. Jag svarade ja, för det kunde jag ju. Jag hade inget val och mina pengar var slut. Så efter några dagar så var jag tillbaks på samma arbetsplats och i samma arbetslag. Men jag hade inte längre lika bra betalt och inga förmånen hade jag kvar. Jobbet ifrån mig. De tog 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 förmåner ifrån mig. Och efter någon månad fick jag gå. Hej. Men jag skiter i att de tog jobbet ifrån mig. Jag kommer ändå inte sluta tänka positivt och vara glad ändå, nej. Yeah. För jag skiter i att de tog jobbet ifrån mig. Jag kommer ändå inte sluta tänka positivt och sjunga den här låten. Men jag skiter i att de tog jobbet ifrån mig. Jag kommer ändå inte sluta tänka positivt och vara glad ändå, nej. Hey, jag skiter i att de tog jobbet ifrån mig. Jag kommer ändå inte sluta tänka positivt och sjunga den här låten. Ingenting kan stoppa mig. Ingenting kan stoppa mig. Ingenting. Jag kommer fixa ett nytt jobb. Jag kommer fixa ett nytt knä. De kan inte sänka mig. Oh, oh, nej. Oh, nej. LöstFolk! Åh, José, kom, lyssna!